Det finns en brist av åsiktsmångfald inom den svenska kultursfären. Med mig för att prata mer om detta har jag då Rickard Sörman som är docent i romanska språk och numera skribent på Det goda samhället. Välkommen! Tack så mycket, tack! Så du har ju då bildat en ny kulturstiftelse. Kan du berätta lite om den? Ja, vi håller på att starta upp en svensk kulturstiftelse och det är ett privat initiativ och vi har inga kända personer med oss direkt. Utan vi ser det gärna som ett medborgarfolkinitiativ. Och det är så att vi vill bilda en stiftelse som ska stödja svenska kulturarbetare som på olika sätt bidrar till att stärka det svenska språkets och den svenska kulturens ställning i Sverige. Och det här är ju ett långsiktigt projekt. Vi har den finska kulturstiftelsen. Det finns alltså en svensk kulturfond i Finland och som vi har lite som förebild. Och den bildades 1908. Och den delar idag ut 40 miljoner euro årligen till svensk, Finlands svensk kultur då. Mm. Och vi vet ju inte hur Sverige ser ut om 50 år eller om 100 år. Och det finns ju ganska många politiker och många människor i Sverige som inte är så oroade för det svenska språkets och den svenska kulturens framtid. Mm. Och där tycker vi då att det behövs insatser, vi behöver institutioner för framtiden och vi behöver stärka möjligheterna för våra svenska kulturarbetare att ta mer öppet ställning för den ursprungligt svenska kulturen och den svenska identiteten. Men vad tycker du då har hänt med diskussionen kring svensk kultur och den svenska identiteten? Är vi dåliga idag på att prata om det? Alltså den har i princip fastnat i idiotfrågor. Det vill säga, finns svensk kultur? Kan vi definiera svensk? Och man har ju till och med påstått att svensk kultur inte finns. Vilket ju då är märkligt. För vi har inspirerats av andra kulturer. Men hur kan de då finnas som inte vi finns? Alltså det där är en ren idiotidiskussion. Det är ju så att en kultur är ju ett dynamiskt fenomen. En nationell kultur som förändras över tid naturligtvis. Men precis som en människa förändras över tid. Men ändå i någon mening är sig själv. Mm. Jag tror att du anser att du är samma person som du var för 10 år sedan. Fast du ändå inte är samma person. Så är det ju så att en kultur samtidigt förändras, är dynamisk. Men också i någon mening behåller sin identitet, sin kärna. Mm. Mm. Och det är ju också upp till oss svenskar att välja. Om vi ska tycker att det ska finnas en svensk kultur. Om det ska finnas en livskraft i svensk kultur. Om 50-100 år som står i kontakt med våra historiska rötter. Mm. Och vill vi det, då måste vi med den situation vi har idag aktivt agera för att det så blir fallet. Tror du att en starkare svensk kultur skulle kunna bidra med mer sammanhållning i samhället? För jag vet att det är många som argumenterar att prata om svensk kultur, det utesluter grupper och liknande. Vad tycker du om det? Ja, det där är ju ett intressant problem och jag tror faktiskt att det till viss del förändras på så vis att svenskar mer och mer, och jag säger inte att det är en bra utveckling, men en del människor börjar få en känsla av att nu får vi ta hand om svensk kultur, för svensk kultur är bara en kultur bland alla andra i Sverige. Tyvärr tror jag att en del har börjat få den inställningen. Jag är inte säker på, men det kan vara en rörelse. Medan andra naturligtvis ser att Sverige även fortsättningsvis i huvudsak ska odla sin svenska ursprungskultur. Och det är ju min inställning naturligtvis. Sverige har ju funnits som statsbildning i 1000 år. Vi har haft vårt nordiska germanska språk i minst 2000 år, även om det har utvecklats. Vi har varit kristna i 1000 år. Vi har alltså en lång kultur, vi har en lång tradition. Mm. Och det vore väl ändå märkligt om vi skulle tillåta oss att inte se till att den lever vidare. Det vore ganska skamligt inför historien, kan jag tycka, om just vår generation skulle släppa på vår svenska kultur. Ja. Så varför är det så viktigt att starta den här stiftelsen just nu, tycker du? Ligger det i tiden? Ja, men det är ju en del av ett konservativt uppvaknande. Mm. För 20 år sedan hade inte många människor i Sverige sagt att de var konservativa. De borgerliga partierna hade inte sagt det. Nu så har vi insett att vi människor, vi svenskar, måste också leva med vårt förflutna. Vi har en identitet, en historia. Och kapar vi banden till det, då blir vi rotlösa. Så nu har vi över hela västvärlden ett
konservativt uppvaknande. Och sakta men säkert så bygger vi också nya institutioner. Det gjorde ju Socialdemokraterna när de byggde upp sin rörelse. Det var inte bara ett politiskt parti, utan det var ju mycket mer. Och det får ju även den här nya konservativa rörelsen som samlar människor från olika egentligen tendenser tidigare. Alltså. Måste ju också börja bygga upp institutioner. Mm. För det är också så att vi kan inte riktigt vänta på svenska staten här. Även om drömmen är ju naturligtvis att svenska staten med sina muskler börjar ta hand om den svenska kulturen. Men så är det ju tyvärr inte riktigt. Precis, jag tänkte faktiskt precis fråga det, för att man kan ju inte alltid lita på svenska staten och göra allting först. Men vad kan vanliga människor göra, som du och jag, för att förbättra den här situationen och börja liksom prata om svensk kultur igen? Ja, alltså man får utgå lite från egna intressen och tänka lite hur man vill vara svensk. Tycker man om musik, tycker man om kläder? Tycker man om att bara vara svensk och så vidare? Så kultur är ett ganska vitt begrepp. Det kan ju dels betyda levnadsmönster, traditioner, hur vi är, hur vi talar. Men det kan ju också betyda lite mer specifikt konstnärliga uttryck. Och man kan liksom försöka vara svensk i båda meningarna. Har man barn så kan man försöka föra vidare det. Man kan läsa svensk litteratur för dem. Man kan spela svensk musik i bilen innan de sätter på sig hörlurar och bestämmer själva. Man kan gärna, det brukar jag säga till människor, om det är sommar får man gärna ta en biltur på stan och dra på svensk folkmusik på högsta volym och veva ner rutan och manifestera att jag är svensk och det här är svensk kultur och jag står för det. Ja, jag tycker det är jättebra förslag. Jag hoppas att fler och fler vågar yttra sig och prata om svensk kultur. Tack så mycket för att du kunde vara med idag, Rickard. Och tack allihopa för att ni tittar på Riks.